Camilla i Malmö mejlar mig. Hej mysiga TV6-killen. Hej mysiga Camilla. Kan du hälsa mina barn Vicky och Rickard Berg att jag älskar dem? Det är klart jag kan, Camilla. Vicky och Rickard, hälsning från mamma. Och så från mig förstås. Du kan ju också skriva. Eller ja, jag förmodar ju att du kan det. Och har du lust så kan du skriva till mig. Röst ner efter sidan tv6.se. Och så får du passa på att titta runt lite. Finns ju bloggar, programinfo, TV6 Play där du kan se favoriterna i repris och ja, en massa annat. In och kolla. En order från sexan killen. Tappa, tappa, tappa. Programmet presenteras i samarbete med elskling.se, tjänsten som jämför Sveriges elpriser. Irriteras du av en slemmig hosta? Slem som samlas i luftrören är ofta svårt att hosta upp. Bisolvon är en hostmedicin som löser upp segt slem och gör det lättare att hosta upp. Slemhosta. Ta Bisolvon för hela familjen. Så, ta det lugnt nu hörni. Så, nu kom så går vi och gunga istället. Kom, kom. Att låna pengar tar tid. Åtminstone om man vill vara säker på att få så bra ränta och villkor som möjligt. På lendo.se fyller du enkelt i dina uppgifter och hur mycket du behöver låna. Du får låneerbjudanden från de ledande bankerna inom 24 timmar. Men oftast går det betydligt snabbare än så. Ansök direkt på lendo.se. Vi sänker dina lånekostnader. Alla vinner. Den här veckan kan du köpa en stor McFeast bacon med plusmeny och få ett Coca-Cola-glas på köpet. PMS. Varje månad är likadant. Brösten gör ont, man känns helt svullen i kroppen. Inte konstigt att man blir irriterad. Då fick jag höra talas om Femal Balans. Femal Balans har gjort att jag kan vara mig själv igen. Hey, what are you guys doing? When we girlfriend sent in a video. If you visit me, this is where you'll sleep. This will be your view. Why is she undoing her robe? I thought we're waiting on the view. Oh, Ashley. Årets snuskummer. Guys, show's over. I think it's just beginning. Outsourced, måndag tisdag 22:30 på sexan. You will begin the adventure of your lives. Go! Större, snabbare och tuffare än någonsin. Det är racer som kommer förändra ditt liv. It is something that I would never in a million years do. You can see he's shaking. That's pretty unbelievable. Yes! Oh man, I'm dying over here. Woo! Amazing Race, söndag 19:00 på sexan.